allihopa, i den här videon så, som ni ser på titeln, så ska jag åka till Dubai. Jag tänkte filma när jag åker dit och sen lite när jag är där. Den här videon kommer vara inte så bra kvalitet för att jag filmar med min mobil. Men de andra vloggarna kommer vara bättre kvalitet för då kommer jag filma med systemkamera. Så nu är klockan 6:40 och vi ska snart åka till centralstationen. Så vi ska åka tåg till Köpenhamn och sen flyga från Köpenhamn till Dubai. Så jag hoppas ni vill hänga med, så kör vi! Is on my side. Heaven and earth have finally aligned. Days are good, and that's the way it should be. You sprinkle sadness on my pillowcase. It's like a moonbeam brushed across my face. Nights are good, and that's the way it should be. You made me sing, ooh, la la la. You made me go, I'm in love, love. Did you see that shooting star tonight? Were you dazzled by the same constellations, but you and Jupiter conspire to get me. Think you and the moon and Neptune got it right. 'Cause now I'm shining bright, so bright, bright, so bright. And I see colors in a different way. Make what doesn't matter fade to gray. Life is good, and that's the way it should be. You made me sing, ooh, la la la. You made me, ooh, I'm in love, love. Did you see that shooting tonight? Were you dazzled by the same constellations? Did you and Jupiter conspire? Hej allihopa, nu sitter vi i taxin på vägen dit vi ska bo och klockan är 1 på natten. Och ja, hoppas ni gillar den här videon, så hoppas jag att ni kommer se fram emot de andra vloggarna som kommer upp senare. Bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!